Nun hat sich Frau Corazza-Bildt zu Wort gemeldet. Jag har länge kämpat för att vi ska ha reell ekonomi i centrum av vår politiska agenda. Vår gemensam marknad är vägen till tillväxt och jobb i Europa. Vi måste riva hinder för företagare och förenkla för våra företagare och konsumenten att handla över gränsen. Därför jag stödjer den här rapporten som främjar den fria rörligheten, vill ha en öppet och konkurrenskraftig inre marknad. Men kommissionen måste vara bättre att sätta den digitala agenda och tjänstesektor i centrum av tillväxtagenda för 2014. Det handlar inte om att uppehålla hjulen. Det handlar om att få hjulet att rulla. Det har jag skrivit i min rapport när jag varit ansvarig för tjänstesektor i parlamentet. Det är samma sak för energi, för transport, för offentlig upphandling och detaljhandel. Digitala chansen är vägen framme och medlemsstaterna måste genomföra och tillämpa tjänstedirektivet fullt för att skaffa jobb i Europa. Tack, ordförande. Tack, herr Plenković. Hvala potpredsjedniče Karas. Podržao sam izvješće našeg kolege Cofferatija o upravljanju jedinstvenim tržištem u europskom semestru za 2014. upravo zato što je jedinstveno tržište jedan od onih glavnih pokretača rasta i novih radnih mjesta, odnosno temelj